Stad. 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 Låt. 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 Mellan. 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 Få. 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 Bredvid. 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 Arg. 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 Historia. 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 Allmän. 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 Innehålla. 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 Bli. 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 Stad. Stad. Låt. Låt. Mellan. Mellan. Få. Få. Bredvid. Bredvid. Arg. Arg. Historia. Historia. Allmän. Allmän. Innehålla. Innehålla. Bli. Bli. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Segla. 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 Hylla. Hylla. Hylla.
Hylla. Badrum. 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 Föredra. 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 Lopp. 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 Kapten. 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 Paraply. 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 Flera. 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 Känna till. Känna till. Bortsett från. Bortsett från. Segla. Segla. Hylla. Hylla. Badrum. Badrum. Föredra. Föredra. Lopp. Lopp. Kapten. Kapten. Paraply. Paraply. Flera. Flera. Marsch. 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 Golv. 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 Flytta. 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 Samla. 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 Dam. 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 Hav. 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 Tillförsel. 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 Ljuv. Ljuv.
Ljuv. Ljuv. Läsa. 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 Förvänta. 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 Marsch. Marsch. Golv. Golv. Flytta. Flytta. Samla. Samla. Damm. Damm. Hav. Hav. Tillförsel. Tillförsel. Ljuv. Ljuv. Läsa. Läsa. Förvänta. Förvänta. Låta. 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 Ingenting. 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 Rik. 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 Ensam. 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 Århundrade. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Förvirra. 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 Magont. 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 Ljus. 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 Typ. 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 Låta. Låta. Ingenting. Ingenting. Rik.
Rik. Ensam. Ensam. Århundrade. Århundrade. Skaffa sig. Skaffa sig. Förvirra. Förvirra. Magont. Magont. Ljus. Ljus. Typ. Typ. Införa. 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 Spika. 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 Postkontor. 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 Baseball. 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 Matvaror. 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 Sjunde. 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 Fortfarande. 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 Först. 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 Komisk. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Införa. Införa. Spika. Spika. Postkontor. Postkontor. Baseball. Baseball. Matvaror. Matvaror. Sjunde. Sjunde. Fortfarande. Fortfarande. Först. Först. Komisk. Komisk. Skulle kunna. Skulle kunna.
Så. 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 Egen. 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 Granne. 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 Fyra. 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 Makt. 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 Mot. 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 Reparera. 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 Bekväm. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Snabbt. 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 Så. Så. Egen. Egen. Granne. Granne. Fyra. Fyra. Makt. Makt. Mot. Mot. Reparera. Reparera. Bekväm. Bekväm. Dela med sig. Dela med sig. Snabbt. Snabbt. Fasten. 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 Lyssna. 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 Par. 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 Tillåta. Tillåta. Tillåta.
Tillåta. Tillsammans. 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 Försiktig. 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 Marknadsföra. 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 Grov. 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 Tyst. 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 Kust. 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 Fasten. Fasten. Lyssna. Lyssna. Par. Par. Tillåta. Tillåta. Tillsammans. Tillsammans. Försiktig. Försiktig. Marknadsföra. Marknadsföra. Grov. Grov. Tyst. Tyst. Kust. Kust. By. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Högljudd. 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 Runt. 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 Tur. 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 Fly. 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 Varför? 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 Feber. Feber.
Feber. Feber. Ung. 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 Helikopter. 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 By. By. Hålla med. Hålla med. Högljudd. Högljudd. Runt. Runt. Tur. Tur. Fly. Fly. Varför? Varför? Feber. Feber. Ung. Ung. Helikopter. Helikopter. Spendera. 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 Form. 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 Olycka. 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 Sådan. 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 Slott. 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 Pris. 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 Olika. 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 Vana. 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 Sova. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Spendera. Spendera. Form. Form. Olycka.
Olycka. Sådan. Sådan. Slott. Slott. Pris. Pris. Olika. Olika. Vana. Vana. Sova. Sova. Lägga märke till. Lägga märke till. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Fjärde. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Fixera. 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 Slät. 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 Olja. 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 Skapa. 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 Förstå. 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 Sätt. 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 Ingenjör. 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 Ha kvar. Ha kvar. Fjärde. Fjärde. Vem som helst. Vem som helst. Fixera. Fixera. Slät. Slät. Olja. Olja. Skapa. Skapa. Förstå. Förstå. Sätt. Sätt. Ingenjör. Ingenjör.
Tal. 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 Tro. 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 Begränsa. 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 Förklara. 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 Sopa. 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 Räkna. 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 Åttonde. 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 Behöver. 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 Metall. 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 Solig. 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 Tal. Tal. Tro. Tro. Begränsa. Begränsa. Förklara. Förklara. Sopa. Sopa. Räkna. Räkna. Åttonde. Åttonde. Behöver. Behöver. Metall. Metall. Solig. Solig. Dra. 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 Verka. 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 Kära. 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 Elev. Elev. Elev.
Elev. Respekt. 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 Omfattande. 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 Undra. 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 Populär. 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 Smärta. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Dra. Dra. Verka. Verka. Kära. Kära. Elev. Elev. Respekt. Respekt. Omfattande. Omfattande. Undra. Undra. Populär. Populär. Smärta. Smärta. Därför att. Därför att. Ignorera. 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 Språk. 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 Vägra. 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 Föra. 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 Måste. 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 Företag. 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 Blockera. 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 Låna. Låna.
Låna. Låna. Garderob. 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 Tung. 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 Ignorera. Ignorera. Språk. Språk. Vägra. Vägra. Föra. Föra. Måste. Måste. Företag. Företag. Blockera. Blockera. Låna. Låna. Garderob. Garderob. Tung. Tung. Problem. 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 Värdefulla. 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 Dubbel. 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 Rulla. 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 Kort. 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 Både. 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 Ordbok. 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 Mod. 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 Varg. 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 Fortsätta. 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 Problem. Problem. Värdefulla. Värdefulla. Dubbel.
Dubbel. Rulla. Rulla. Kort. Kort. Både. Både. Ordbok. Ordbok. Mod. Mod. Varg. Varg. Fortsätta. Fortsätta. Fred. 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 Galen. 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 Mening. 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 Ambulans. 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 Sur. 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 Korrekt. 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 Ögonblick. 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 Intressant. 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 Trött. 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 Cirkel. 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 Fred. Fred. Galen. Galen. Mening. Mening. Ambulans. Ambulans. Sur. Sur. Korrekt. Korrekt. Ögonblick. Ögonblick. Intressant. Intressant. Trött. Trött. Cirkel. Cirkel.
Palats. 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 Tjäna. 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 Hoppa. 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 Fruktansvärd. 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 Argumentera. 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 Orsak. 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 Semester. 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 Gym. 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 Också. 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 Äventyr. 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 Palats. Palats. Tjäna. Tjäna. Hoppa. Hoppa. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Argumentera. Argumentera. Orsak. Orsak. Semester. Semester. Gym. Gym. Också. Också. Äventyr. Äventyr. Elfte. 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 Tandverk. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Blod. Blod. Blod.
Blod. Pengar. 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 Förlåtelse. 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 Stå. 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 Dessa. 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 Offentlig. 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 Elfte. Elfte. Tandverk. Tandverk. I alla fall. I alla fall. Blod. Blod. Pengar. Pengar. Förlåtelse. Förlåtelse. Stå. Stå. Dessa. Dessa. Offentlig. Offentlig. Lim. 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 Svår. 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 Vad. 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 Uttrycka. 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 Nervös. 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 Flitig. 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 Skatt. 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 Ont. Ont.
Ont. Ont. Oförskämd. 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 Läsa. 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 Lim. Lim. Svår. Svår. Vad. Vad. Uttrycka. Uttrycka. Nervös. Nervös. Flitig. Flitig. Skatt. Skatt. Ont. Ont. Oförskämd. Oförskämd. Läsa. Läsa. Välja. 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 Fel. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Vilja. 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 Dubbelt. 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 Klaga. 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 Maskin. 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 Publik. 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 Sten. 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 Se. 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 Välja. Välja. Fel. Fel. Tecknad serie.
Tecknad serie. Vilja. Vilja. Dubbelt. Dubbelt. Klaga. Klaga. Maskin. Maskin. Publik. Publik. Sten. Sten. Se. Se. Kök. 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 Önskan. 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 Hitta. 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 Universitet. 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 Klart. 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 Hosta. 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 Varje. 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 Burk. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Öva. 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 Kök. Kök. Önskan. Önskan. Hitta. Hitta. Universitet. Universitet. Klart. Klart. Hosta. Hosta. Varje. Varje. Burk. Burk. Gifta sig. Gifta sig. Öva. Öva.
Motsatt. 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 Farlig. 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 Salt. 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 Vaken. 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 Sjukhus. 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 Bland. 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 Förmån. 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 Tror. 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 Blåsa. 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 Antingen. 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 Motsatt. Motsatt. Farlig. Farlig. Salt. Salt. Vaken. Vaken. Sjukhus. Sjukhus. Bland. Bland. Förmån. Förmån. Tror. Tror. Blåsa. Blåsa. Antingen. Antingen. Dölj. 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 Ganska. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Basketboll. Basketboll. Basketboll.
Basketboll. Storlek. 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 Ärliga. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Utan. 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 Krypa. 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 Mest. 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 Dölj. Dölj. Ganska. Ganska. Reste sig. Reste sig. Basketboll. Basketboll. Storlek. Storlek. Ärliga. Ärliga. Snälla du. Snälla du. Utan. Utan. Krypa. Krypa. Mest. Mest. Något. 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 V. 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 Vänta. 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 Ge. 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 Betyda. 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 Här. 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 Önskar. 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 Annorlunda. Annorlunda.
Annorlunda. Annorlunda. Mål. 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 Vetenskap. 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 Något. Något. V. V. Vänta. Vänta. Ge. Ge. Betyda. Betyda. Här. Här. Önskar. Önskar. Annorlunda. Annorlunda. Mål. Mål. Vetenskap. Vetenskap. Kattunge. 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 Dålig. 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 Tallrik. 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 Klot. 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 Tå. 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 Skynda. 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 Garn. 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 Ingång. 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 Förlåta. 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 Klass. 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 Kattunge. Kattunge. Dålig. Dålig. Tallrik.
Tallrik. Klot. Klot. Tå. Tå. Skynda. Skynda. Garn. Garn. Ingång. Ingång. Förlåta. Förlåta. Klass. Klass. Dagligen. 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 Berättelse. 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 Kinesisk. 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 Yr. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Ämne. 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 Kommer. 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 Sylt. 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 Utsökt. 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 Lägga. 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 Dagligen. Dagligen. Berättelse. Berättelse. Kinesisk. Kinesisk. Yr. Yr. Om inte att göra. Om inte att göra. Ämne. Ämne. Kommer. Kommer. Sylt. Sylt. Utsökt. Utsökt. Lägga. Lägga.
Generad. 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 Kvalitet. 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 Kasta. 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 Ingen. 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 Skrika. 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 Bad. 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 Dator. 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 Grotta. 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 Bättre. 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 Duktig. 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 Generad. Generad. Kvalitet. Kvalitet. Kasta. Kasta. Ingen. Ingen. Skrika. Skrika. Bad. Bad. Dator. Dator. Grotta. Grotta. Bättre. Bättre. Duktig. Duktig. Hata. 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 Om. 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 Vår. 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 Redan. Redan. Redan.
Redan. Perubert. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Bit. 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 Strejk. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Fröken. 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 Hata. Hata. Om. Om. Vår. Vår. Redan. Redan. Perubert. Perubert. Dela upp. Dela upp. Bit. Bit. Strejk. Strejk. Handla om. Handla om. Fröken. Fröken. Traditionell. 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 Sjätte. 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 En. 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 Djungel. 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 Billig. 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 Även. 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 Någonsin. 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 Klättra. Klättra.
Klättra. Klättra. Skillnad. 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 Jordnöt. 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 Traditionell. Traditionell. Sjätte. Sjätte. En. Djungel. Djungel. Billig. Billig. Även. Även. Någonsin. Någonsin. Klättra. Klättra. Skillnad. Skillnad. Jordnöt. Jordnöt. Packa. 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 Näsduk. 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 Tillhöra. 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 Dåtid. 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 Insekt. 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 Strand. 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 Svänga. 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 Konstig. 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 Endast. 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 Mitten. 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 Packa. Packa. Näsduk. Näsduk. Tillhöra.
Tillhöra. Dåtid. Dåtid. Insekt. Insekt. Strand. Strand. Svänga. Svänga. Konstig. Konstig. Endast. Endast. Mitten. Mitten. Sinne. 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 Fält. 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 Sitta. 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 Rädd. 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 Andra. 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 Dött. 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 Verklig. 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 Växa. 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 Vandring. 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 Bra. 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 Sinne. Sinne. Fält. Fält. Sitta. Sitta. Rädd. Rädd. Andra. Andra. Dött. Dött. Verklig. Verklig. Växa. Växa. Vandring. Vandring. Bra. Bra.
Gräs. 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 Återställa. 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 Massa. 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 Inuti. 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 Huvudvärk. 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 Känd. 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 Vissa. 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 Bygga. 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 Potatis. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Gräs. Gräs. Återställa. Återställa. Massa. Massa. Inuti. Inuti. Huvudvärk. Huvudvärk. Känd. Känd. Vissa. Vissa. Bygga. Bygga. Potatis. Potatis. Glömma bort. Glömma bort. Krona. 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 Snart. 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 Mäta. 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 Spela in. Spela in. Spela in.
Spela in. Fjärdedel. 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 Hammare. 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 För. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Ytterligare. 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 Mörk. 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 Krona. Krona. Snart. Snart. Mäta. Mäta. Spela in. Spela in. Fjärdedel. Fjärdedel. Hammare. Hammare. För. För. Delta i. Delta i. Ytterligare. Ytterligare. Mörk. Mörk. Under. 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 Tjuv. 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 Stånd. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Viktig. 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 Bita. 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 Riva. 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 Huvudstaden. Huvudstaden.
Huvudstaden. Huvudstaden. Utländsk. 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 Gåva. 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 Under. Under. Tjuv. Tjuv. Stånd. Stånd. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Viktig. Viktig. Bita. Bita. Riva. Riva. Huvudstaden. Huvudstaden. Utländsk. Utländsk. Gåva. Gåva. Skjuta. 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 Skall. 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 Genom. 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 Blyg. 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 Spridning. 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 Sjö. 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 Tillräckligt. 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 Rädsla. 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 Säk. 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 Repa. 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 Skjuta. Skjuta. Skall. Skall. Genom.
genom blyg blyg spridning spridning sjö sjö tillräckligt tillräckligt rädsla rädsla säk säk repa repa rymden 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 ansluta sig ansluta sig ansluta sig ansluta sig ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig aldrig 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 steg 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 säga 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 examen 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 smak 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 högskola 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 hungrig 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 rymden rymden ansluta sig ansluta sig ha på sig. Ha på sig. Aldrig. Aldrig. Steg. Steg. Säga. Säga. Examen. Examen. Smak. Smak. Högskola. Högskola. Hungrig. Hungrig.
Kontanter. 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 Försäljning. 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 Utanför. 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 Skala. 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 Spricka. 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 Användbar. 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 Unge. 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 Arbete. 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 Skylt. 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 Detta. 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 Kontanter. Kontanter. Försäljning. Försäljning. Utanför. Utanför. Skala. Skala. Spricka. Spricka. Användbar. Användbar. Unge. Unge. Arbete. Arbete. Skylt. Skylt. Detta. Detta. En gång. En gång. En gång. En gång. Plocka. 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 Bakom. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten.
Mycket liten. Choklad. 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 Tryck. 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 Följ. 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 Rusa. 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 Resa. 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 En gång. En gång. Plocka. Plocka. Bakom. Bakom. Mycket liten. Mycket liten. Choklad. Choklad. Tryck. Tryck. Följ. Följ. Rusa. Rusa. Resa. Resa. Privat. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Film. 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 Maj. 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 Kram. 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 Upprörd. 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 Höra. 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 Förtroende. Förtroende.
Förtroende. Förtroende. Tunga. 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 Nämna. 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 Privat. Privat. Stiga på. Stiga på. Film. Film. Maj. Maj. Kram. Kram. Upprörd. Upprörd. Höra. Höra. Förtroende. Förtroende. Tunga. Tunga. Nämna. Nämna. Jobb. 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 Vägg. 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 Spara. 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 Mirakel. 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 Jord. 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 Dikt. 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 Liv. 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 Som. Himmel. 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 Utbyta. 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 Jobb. Jobb. Vägg. Vägg. Spara.
Spara. Mirakel. Mirakel. Jord. Jord. Dikt. Dikt. Liv. Liv. Som. Himmel. Himmel. Utbyta. Utbyta. Uppskatta. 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 Högt. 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 Excitera. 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 Ofta. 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 Lugna. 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 Ängel. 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 Teater. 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 Tidning. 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 Glans. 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 Favorit. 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 Uppskatta. Uppskatta. Högt. Högt. Excitera. Excitera. Ofta. Ofta. Lugna. Lugna. Ängel. Ängel. Teater. Teater. Tidning. Tidning. Glans. Glans. Favorit. Favorit.
Höja. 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 Perfekt. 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 Datum. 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 Korkad. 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 Tråkig. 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 Tur. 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 Halv. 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 Annan. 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 Lära. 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 Några. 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 Höja. Höja. Perfekt. Perfekt. Datum. Datum. Korkad. Korkad. Tråkig. Tråkig. Tur. Tur. Halv. Halv. Annan. Annan. Lära. Lära. Några. Några. Trevlig. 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 Trubbig. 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 Dinosaurie. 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 Fylla. Fylla. Fylla.
Fylla. Cirkus. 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 Linje. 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 Någonstans. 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 Bära. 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 Medicin. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Trevlig. Trevlig. Trubbig. Trubbig. Dinosaurie. Dinosaurie. Fylla. Fylla. Cirkus. Cirkus. Linje. Linje. Någonstans. Någonstans. Bära. Bära. Medicin. Medicin. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Rörelse. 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 Skörda. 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 Kopia. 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 Eftersom. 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 Tidigt. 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 Passera. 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 Schema. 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 Ovan. Ovan.
Ovan. Ovan. Bubbla. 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 Hantera. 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 Rörelse. Rörelse. Skörda. Skörda. Kopia. Kopia. Eftersom. Eftersom. Tidigt. Tidigt. Passera. Passera. Schema. Schema. Ovan. Ovan. Bubbla. Bubbla. Hantera. Hantera.